Vad är dina spontana reaktioner efter den här pressträffen? Hon är ett exempel på det jag talade om tidigare. Att folk i blåsväder på de här nivåerna försöker klamra sig fast så länge som det överhuvudtaget är möjligt. Det tänker hon tydligen göra. Jag är rätt övertygad om att det inte var inte sista ordet i den här soppan som vi hörde idag. Det blir kongress redan i maj. Och och då ska hon omväljas. Vi får väl se hur det går med det. Men det som ju inte reds ut här... Hon skyfflar tillbaka lite ansvaret på Margot Wallström. Om Margot anser att det förekommit lögner, måste hon reda ut det? Eh, jag tippar att eh, här finns det väldigt mycket utrymme för eh, mera granskande journalistik. Eh, här känns det väldigt otillfredsställande att vi har två versioner. Eh, eh, Ordföranden bekräftar ju för sig att eh, Margot Wallström har fått besked att hon inte själv gått före i någon kö. Eh, samtidigt så är ju Nordström då väldigt angelägen om att trycka ner ansvaret från sig själv till den här kassören som fick avgå igår. och Det är väldigt praktiskt eftersom han, han har gjorts till syndabock och det är uppenbart att han ska vara syndabock för, för det mesta i, i den här härvan. Men, jag skulle bli förvånad om, om det inte kommer fram ytterligare uppgifter som gör att vi får anledning att tala om det flera gånger. Hon, hon har uppenbart bestämt sig för att eh, tills vidare sitta kvar men det är inte alltid sånt lyckas i det långa loppet. Hon såg betydligt mer pressad ut på den här pressträffen än på den som ägde rum igår. Hur trovärdig är Annelie Nordström? Jag kan inte bedöma det. Hade jag varit i facklig reporter och jobbat med när hade jag kanske göra det, kunnat göra det. Men det, det vill jag inte göra. Utan jag är övertygad om att mina kollegor och våra kollegor kom, kommer att jaga ytterligare uppgifter kring det här. Och de kommer att spegla opinionen. Och ytterst kommer det att handla om hur Kommunals medlemmar reagerar på det här beskedet. Om, om de tycker att det var tillfredsställande förklaringar. Samtidigt en reflektion som jag gör när jag hör det här. att Det är bara, om jag uppfattar det rätt, så bara 35 procent av deras lägenheter som idag hyrs ut till kommunal. Kommunals folk. Det betyder alltså att det är 65 procent som hyrs ut till sådana alltså som Margot och andra. Och man blir väldigt, väldigt nyfiken här. Hur får man en lägenhet av Kommunal när man inte jobbar där? Vilka får den? Och så vidare. Finns det fler stadsråd som har fått den här? Finns det andra där det kan uppstå intressekonflikter och så vidare? Så att Vore jag bostadsreporter eller någon reporter som jobbar med den här så skulle jag försöka få fram verkligen då en lista på all, alla som har fått förmånen, fått privilegiet att bo i Kommunals lägenheter. Anneli Nordström hon inledde ju den här pressträffen med att tala om lägenhetsaffärerna. Är det det som det handlar om nu? Är det inte en förtroendefråga som man vill Ja, så Det är ju då flera om? element. De här tidigare handlar ju då inte om bostäder, det var något nytt idag. Men för upprörligheten var ju jättestor redan innan. Jag vet inte hur Kommunals reagerar på att Margot Wallström fick en lägenhet. Jag är inte helt övertygad om att de tycker att det är värsta delen i den här skandalen. även om jag har ju fortfarande tyckt att de borde göra den här reflektionen. Varför fick inte jag den? Ifall att det var någon som bodde i Stockholm och tyckte att de borde ha fått, fått den. Möjligen så är de ju lite väl dyra för Kommunals vanliga medlemmar. Jag såg en uppgift om att Margot Wallström hade betalat om det var 12 000 i hyra eller något sånt här i månaden. Och det kanske inte är någonting som en undersköterska har råd med. Mm. Vi såg ju här Anneli Nordström eh, återigen skylla lite på Kommunals tidigare kassör och Margot Wallström hon har i sin tur skyllt på Anneli Nordström. Eh, är det inte dags för någon att ta ansvar för sina egna handlingar? Det är en bra, mycket, mycket bra fråga. Men det ligger nog i människans natur att så långt som möjligt skylla ifrån sig och undgå det egna ansvaret. Sånt förekommer naturligtvis, att man tar ansvaret och så avgår man. Men så länge som möjligt försöker man streta emot. Det. Men det är klart att man kan tycka det. Problemet är att vi vet ju ännu inte liksom i den här bostadshistorien var man ska lägga Ansvaret. Har Margot Wallström varit eh, allt för okritisk, allt för naiv, allt för godtrogen? Eh, har ordföranden eh, eller den här kassören möj möjligen då inte upplyst henne tillräckligt mycket om eh, hur man hanterar sina lägenheter? Det är omöjligt att säga. Margot måste ha missförstått, sa Anneli Nordström. här. Tror du att Margot Wallström kommer göra ytterligare ett uttalande? Det skulle förvåna mig väldigt mycket om hon fortsätter den här följetongen. Hon har inget intresse i världen, tror jag. Att det förlänga den historien. Så att jag tippar att hon inte kommer att säga särskilt mycket, mycket om det. Men det vet man inte så mycket oväntade saker som jag har inträffat här. Men man kan väl säga samtidigt att det viktigaste för henne var nog att hon att Nordström bekräftar att Margot har fått beskedet att hon inte har gått före i någon kö. Det är ju det absolut känsligaste i det hela. Om, om det hade funnits minsta misstanke om att om att Margot Wallström har gått före andra bostadssökande. Då hade jag varit väldigt känslig för henne. Men här bekräftar ju ordföranden faktiskt då, då det som var det viktigaste i hennes besked. så att Jag tror nog, utan att ha hunnit tänka igenom det särskilt sär, sär, noga, men jag tror nog att den här presskonferensen på ett sätt och vis eh, lindrade problemen för Margot Wallström.